tack och lov att doktorn kom. Nu ska jag berätta om hur förfärligt sjuk jag är, hur det kliar här och där, ifrån tårna och till toppen har jag fullt med prickar, ja. Jag är röd på hela kroppen, sen är det malaria. Åh, hur jag lider hela dagen, klår jag mig på ryggen, magen. Säg provdoktorn, jag ska dö genast, eller pö om pö. Snälla doktorn, svara ärligt på min fråga, ni som vet, för jag plågas så förfärligt utav denna ovisshet. Doktorn svarar, säger jag rätt, kan den sjuka botas lätt? Enligt herr professor Glans är det pylex irritans. Ni kureras för en femma om ni låter mig få klämma hårt med naglarna, sisso. Blott en liten, ja en liten loppa har ni råkat få.